Men det är Men också skoja, det är ju som är orutinerade i bilden. Så det är ju skojat att få träffa lite olika stämmer. Jag testar fortfarande mot glas. Jag tycker det där är beroende på väder och vind och årstider. Jag kan inte dra upp det. Vintern, judahand, och mer. Till sommaren, om man ska gå och pusha lite mer. Vad säger du? Nej, vi judar på vintern. Om man bara gör den, den sved. Nej, han är bara helt jävla galen. Han är som hästar som blir såhär. Ja, exakt. Han är precis likadant. Men han tål ju väldigt bra. Jag börjar bara. Vad säger du? Jag vet inte. Ska du sitta här? Jag ska hämta Lea. Du ska värma sig in i tur. Kan du komma till mig sen? Jag kommer gå in där. Nej, här kommer jag. Eller, jag vet inte. Nej. Men jag går av där. Helt om sakta marsch. Helt om sakta marsch. Helt om sakta marsch. Helt om sakta marsch.